Murphy, yeah, oh, Murphy, Murphy. Yeah, give her, give her for that. Give her for that. Drop. Drop. Good boy. Give her the yard. Yeah, give her the yard. Yeah, yeah. Yeah. Perfect. Vad gör de till? Vad gör de till? Ge mig den här korgen. Ja. Ja. Perfekt, Adrian. Du är grym. Det här är en evighetsmaskin. Och vad duktig du är, Adrian. Vad duktig du är. Ja. Fantastiskt. Kommer den till? Kommer den till, Murphy? Ja. Ge den till Murphy. Ge den till Murphy, Adrian. I munnen. Ge den till Murphy i munnen. Så ja. Ja, precis. Ja. Trapp.